Vanligt med början 18.15. Lyssna nu. Nick Dribergen ska simma 50 meter ryggsim. Det här är en öppen final för Thomas Ropra, tysken som har världsrekordet, är inte på plats. Tyskland har bara ett fåtal simmare på plats. Och det ska ju sägas vid upprepade tillfällen när vi nu analyserar inte bara svenska placeringar utan alla andra placeringar. Det saknas en del konkurrenter här och där. Ja, så är det ju. Men det är ju också så här att man kan ju bara tävla mot dem som är på plats. Så att... Det här kommer handla om vem får bästa uppgången ur ryggsimstarten och vem prickar målgången. Det kommer att bli enormt tajt. Greker på bana 6. Grigoriadis var tvåa på 100 meter igår. Eller var det i förrgår? Kanske var det i förrgår. Då vann Marcus Rogan. Han är inte med i den här finalen. Island har Örn Arnarsson på bana 1. Det här är Flori Lang ifrån Schweiz. Han finns på bana 5. Tillsammans med Guy Barnea från Israel. Det är en längd ryggsim. Loprats världsrekord 24.8. Grigoriadis har varit under 25 sekunder i år. Uppgången. Ja, den är bäst på Flori Lang på bana 5. Schweizaren leder. Greken på bana 6 närmar sig. Flori Lang i ledningen. Det är 15 meter kvar. Barnea Israel närmar sig. Nu är det faktiskt ledning för greken. Grigoriadis. Sätter han målgången vinner han. Och han gör det på 25-13. Grekland vinner 2 guld ikväll. Först Drymonakos och nu Grigoriadis. Segermarginalen är 500 delar till Flori Lang. Hade tyskarna varit på plats, Hans, så hade bara en av de här varit medaljörer. Oh. För inte bara Ropra som saknas utan också Helge Möb. Han var anmäld men är struken. Alltså grekerna har fått ett jätteuppsving i simning i samband med sitt OS i Aten. Jättesatsning inför OS och nu skördar man efter skördarna också. Så att det är inte så konstigt att grekerna tagit 2 guld idag. Krisko bronsmedaljör, Barnea 4 och Arnason sist. Ja. Vi har en final kvar. Den kommer strax. Vi väntar på en kommentar från Stefan Nystrand efter frisim.